Oj, vart flåsigt. Men tjena dig och välkommen till Tullens garage. Idag är jag inte i någon garage utan jag är hemma i bygge här. Jag skulle till att städa lite tänkte jag, så jag skulle dra igång den här dieselkanonen. Så jag gjorde ett par startförsök med den, men den vill inte starta nu. Ser på och titta på hur, och det kommer inte upp något tryck heller på en mätare här bakom. Det ska ju komma lite tryck där. Det visar vad han ger då. Så jag skruvar av locket här och tittar in i han lite grann. Ser jag ju att här är det ju en slang nerifrån tanken då som går upp till själva brännaren. Och sen går det en slang vidare sen till pumpen då som sitter här. Jag tror det är pumpen i alla fall. Det snurrar i alla fall här. Här borta snurrar ju ingenting. Så man måste ju suga upp dieseln där och sen gå vidare hit. Men i och med att slangen nu då ser ut så här, så är ju inte det där något. Ja, då kan ju inte det fungera då. Så jag ska försöka få undan den där slangen ja, och titta om jag har en ny sån då. Jag fick undan slangen här. Som ni kan se så är den ju rätt kass. Han suger ju hellre luft än diesel där. Så får se om jag letar på en sån här. Får se om jag letar på en sån här nu eller hur jag gör. Jag kanske ska städa lite för klockan börjar bli lite mycket och jag ska ut till tippen imorgon tänkte jag. Så ja. Jag städar först här. Jag får vara lite kallt då. Ja, jag var hem till farsan. Världens bästa. På Tulls motor där. Och han hade en slang liggande. Nu var ju den lite grövre då. Ytterdiameter i alla fall. Det är väl det som kan bli lite tajt i det där hålet där nere. Men jag ska prova att få dit den. Får se om inte vi får fart på den här apparaten här. Jag vet inte vad, det vart något fel där. Men jag fick i den här slangen i alla fall. Så tog jag och klippte av den med saxen. Vart gjorde jag av den? Ja, den här saxen. En rätt bra slangsax faktiskt. Så jag fortsätter att mecka dit. Jag sprayar på den med silikonspray. Då gled den ner fint i hålet där. Ja, jag fortsätter att skruva med slangen här. Det verkar inte som timelapsen funkar nog. Jag vet inte varför. Ja, här sitter jag och snackar och skruvar och det blir ingenting inspelat. Så jag vet inte vad det är med kameran. Jag har lagt av två gånger nu. Jo, vad sa jag? Jag fick dit slangen inne här. Jag vet inte om ni såg det. Provstartade och antände. Och har varit tryck här på också. Och jag hade termostat på den här apparaten också. Så att jag hade den inne i det här rummet. Och sen hade jag en presenning bara för gluggen här. När jag skulle lägga golvvärmen innan vi gör plattan här inne. Och då
Ja, för han stod och gå ett tag. Jag ställde in på 40 grader tror jag. Sen stod han inne där med golvvärmeslangen så att den vart lite mjuk. Och det vart en 30 grader varmt inne där. Så det han gör ju sitt. Helt klart. Men jag ska dra tillbaka den här nu lite här och provköra han får se igen. Så ni får se att han gick. Och se hur länge han går nu då. Kameran. Oj, var på den? Nej. Vi är ju dammsuga och städa här inne. Därför vill jag ha lite värme också. Eller såg ni väl inte heller då kanske? Slang saxen. Rätt bra slangsax. Jag vet inte om han kommer från Biltema eller var han kommer. Men vi drar tillbaka den här lite nu. Nu kör vi igång den. Lite mycket diesel där. Ja. Där var det något fel. Det som är inne där nere. Då ska jag skruva av det locket igen och titta. Varför det vart så. Och ni ser ju hur det ryker om man också här. Det där har jag faktiskt inte sett förut. Konstigt. Det verkar jättekonstigt. Jag vet inte om ni hör mig. För att jag fick lov att ställa ner trycket bra mycket bak. Ställer jag på det så blåser jag på för mycket här. Att han funkar som han ska. Jag justerar trycket lite i alla fall. Det är ju väldigt tillfälligt jag kör med det där. Jag håller på med att dammsög lite här. Och städa undan lite så jag kan börja snickra igen, tänkte jag då. Ja, jag har ju stått stilla ett tag här. Ja, det blev en sväng till tippen. Eller jag har inte varit dit än. Jag är på väg dit nu. Jag hoppas det är öppet. Det är ju alla helgona afton idag, kanske. Ja, jag vet nog afton. Ja, får se om stogen ska vara öppet till två, men det verkar faktiskt inte vara det. Så då vet jag inte. Så det är väldigt stängt ut här. Jaha. Får vi
får jag hit på något annat då. Och hem med skräpet igen då. Och hit på måndag eller någonting. Här är Olle Ollas lastbil. Det var han tyvärr inte här då, men och skit i var han också, Olle. Ja fan. Ja. Åk väl hem igen då. Här står det en peljobb, säger jag, som Lunden har. Den ska väl vara en lika, en typ likadan som min. Peljobb vet jag dem ju innan Volvo köpt upp dem. De är väl franska eller någonting, tror jag. Ja, de kanske kan rätta mig om det. Så de såg, fanns ju några som såg ganska lika ut där. Jag tog fram telefon och tittade här. Och jag fattar ju som jag skulle vara öppet, ja. Jag tittade ju igår. Det är inte alla helgons dag idag, eller var det afton igår? Vad var det nu? Ja, men det är kanske alla helgons dag idag då. Ja, ja. Det var mitt fel. Det var jag som inte förstod hur det var. Ja, det vart i alla fall lite renare inne här. Jag fick undan lite skräp. Så jag kan börja göra något här då. Det vart ingen skruvning det här avsnittet, men och det blir det nog inte nästa heller. För då tänkte jag att jag skulle åka och hämta grävmaskin. Och sen titta kanske man kunde göra någonting åt vägen här. Man ska heja på grannen också. Det är lite, det är ingen som har varit här och gjort någonting åt den här. Jag skulle ha dika vatten här då, så att det blir vatten kvar uppe här. Jag vill ha dika iväg den ner över mot vägen där. För nu är det, ja, decimeter djupa gropar här. Nu har det torkat ur i alla fall, så det är ju bra. Men det blir nästa avsnitt, då hämtar jag grävmaskin. Jag kör hem den hit. Jag säger så länge. Prenumerera på kanalen, så får ni en pling när nästa avsnitt kommer upp. Hej på er!